biceps. Nu får vi lite nu. Oh. Biceps-seans. Nu är det till och med Yngve gör andra saker än bara S, B och D. Mycket, om man undrar mycket reser 100 kilo. Ja, om man undrar mycket reser kanske det är 100 kilo. Yngve, du ser ut som en bandana på dig. Bandanas, då gick det alldeles bananas nere i källaren. Åh, kära värld. Man står inne i sitt hörn och så hör man bara ett brak. Och så tänker jag att nu har han tappat en vikt på foten. Men vad värre än så? Då snavar där. Och flög i 200 km timmen rätt in i mellanstolpen på den där. Jag tror att han inte fick en av spikarna. Så. Ja, det sticker ju. Det sticker ut sådana här spikar. Ja. Så de går rätt in i järnbarken. Ja. Om ingen vet det så är ju inte familjens, och kanske nästan en av världens bästa dagdrama queens. Så det händer alltid sjukt mycket saker. Och jag får alltid rycka ut. Det händer allt möjligt. Jag har en stor och bra sån här. Ja. Låda med allt mellan himmel och jord. Allt mellan himmel och jord, ja. Alltså du kan ju rädda. Jag kan rädda nästan var som helst. Ja. Ja. Och hon har också sån här plåster som man kan plåstra upp om man spricker helt. Ja, jag har sån här sårtejp. Jag fick det själv på sjukhuset när jag hade opererat. Ja. Så det har jag kvar. Så att nästa gång Yngve slår sig ännu mer, då får jag liksom limma ihop den med sårtejpen. Vad gör du nu? Jag kliver upp. Ja. Jag ska ha glasögon, jag ser ju inte de som... Jag ser inte de som är med på TV. Nej, om du börjar se dem nu, då är jag faktiskt orolig.
vad som har hänt på YouTube. Sa jag på TV? Ja, precis. Ja, jag såg inte er som är med på TV. Oj, nej, idag var det tufft. Men, ja. Men, och du passade på att göra det precis innan du skulle lägga på lite tid. Ja, för det är grätt i huvudet. Ja, och jag får känna hur sin skulderblad och allt. Ja, precis. Men hon sprutar inte i alla fall. Men han har en fin sån där. Spricka. Där. Oj, oj, oj. Men ändå så gjorde jag nästan det jag skulle göra då. I alla fall, det var lite ifrån. Ja, men inte så tokigt. Oj, oj, oj. Och du har varit iväg på kongress. Inte kongress kanske, men distriktsledarkonferens har jag varit på. Men bara ta sig dit är ju en ja, det var liksom ett äventyr. Jag fick skriva en hel novell faktiskt om min tågresa, framförallt dit då, för att det var ju lite oplogad snö i väg först till tågstationen. Det kom ju 20 centimeter vet du, ja, du skulle precis, väg. Ja. Som vanligt igen. Ja, och sen var tågen försenade och det var det ena och det andra och det tredje och fjärde som hände. Så det var ett litet mini-äventyr bara det. Hon blev kissnödig när hon fick kissa på sidan om bilen för det fanns ingen toa. Du får inte säga. Det gjorde jag. Ja, exakt. Ja, ja det var, så är det. Så var det, men vi har tränat lite grann idag i alla fall. Och så. Ni där ute, det börjar dra ihop sig. Det är inte så långt kvar nu innan the Swedish Championship in bench press in Sundbyberg. Yes, in Sundbyberg. Ett tungt pass kvar. Ja, exakt. Och sen så är det ett lätt pass och sen är det tävling. Ja. Ska bli spännande och då hoppas vi att alla huvuden är ihopkopplade och ja, vi hoppas det. Limmade och alla kroppsdelar har vilat upp sig lite grann, för ja, jag hade ju en liten. Du gjorde ju en tuff helg. Nej, jag hade en tuff helg förra helgen. Alltså, jag gjorde egentligen inte. Varje grej var ingen stor grej. Vi började ju med att tokrensa på gamla klubben. Och sen var det lite tävling på lätta vikter. Även om jag gick ju ganska bra i bänken. Då, så. Och sen var det friidrott på det. Och, ja. Summan av kardemumman blev ju att det blev ett par dagar som var ganska däckade. Ja, man får vila lite. Man vilar upp sig så att kroppen är lite sliten. Men ja, helt okej ändå idag faktiskt. Men det är soligt där ute. Någon så vi kommer rusa ut. Ska vi snart rusa ut? Lite mat. Aj, aj, jag gjorde illa mig. Då måste jag ha någonting från den här bandagen. Åh, herregud. Det får man ju rycka in. Alltså. Och han bröt handen bara mitt i alltihop. You can't know when. Åh, skönt. Det var skönt. Det var nästan över. Allt är galet, allt är härligt. Men ni är mysiga där ute. Ja, det var bra. Vi hörs väl. Ja, det hoppas jag. Hej. Ja, hej.